Hej hej, idag tänkte jag att jag ska göra en jätterolig video och idag är det min andra dag på min Halloween-vecka. Och idag kommer första Halloween-sminkningen för i år och det här är en ganska enkel sminkning som är perfekt om typ ska på Halloween-fester eller någonting efter skolan och inte ha så mycket tid att sminka om dig. Så jag har liksom sminket som jag har på mig idag. Och idag tänkte jag att jag skulle visa typ så här bloody tears, typ blodiga tårar om man ska säga. Så jag har... Jag tror att det här kan bli riktigt snyggt och coolt, så jag hoppas att ni är taggade, så tycker jag att jag sätter igång direkt. Nu tänkte jag att jag skulle börja med att använda en, det här är en ganska lilaaktig skugga. Så jag tänkte att jag skulle ha först för att liksom sota upp lite under ögat. Så jag börjar använda den och en fluffig blending brush. Så nu tänkte jag även att jag skulle använda mig av en svart ögonskugga från en Viva La Diva palett som jag haft jättelänge för att få den att se lite mer äkta och äckligt ut. Jag tänkte även att jag skulle använda lite av en sån här svart krämfärg för att, ja som sagt, få det att se lite mer verkligt och äckligt ut. Så nu är det dags för det roliga och det är blodet och jag har ett bloody scab blod heter det och jag har köpt det här på Buttricks för något år sedan eller så och det här är ett lite tjockare typ geléaktigt blod och det tror jag kommer bli mycket bättre till det här än ett sånt här vampyrblod som bara rinner för då kommer det liksom bara fortsätta rinna och rinna och rinna och jag vill inte att det ska göra det så därför tror jag att det här blodet kommer bli perfekt. Så när jag klarar med ena ögat så kommer jag exakt samma på andra. Nu går jag tillbaka till ögonskuggspaletten från Viva La Diva och tar bara lite svart här där på blodet som rinner. Så nu tänkte jag att jag skulle avsluta det här med att ta faktiskt lite vampyrblod så jag sa att jag inte skulle göra. Men jag känner att nu vill jag ta lite. Men jag tänker att jag kommer inte bara droppa så här så att det liksom rinner hit och dit. Utan jag tar och doppar lite på min pensel. Och sen liksom duttar där jag vill ha blodet. Nu tänkte jag avsluta med att ta en lila. Det här är faktiskt en läpppenna på vattenlinjen. Men ja, jag hoppas att det funkar. Så, men nu är jag klar och jag är jättenöjd med det här. Jag tycker det blev, alltså jag tycker det är så äckligt och ganska coolt ut. Så jag är supernöjd. Vad tycker ni? Men ja, jag hoppas verkligen att ni gillar den här videon så syns vi imorgon igen. Hej då! I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body.